Hej och välkomna till IMI:s frukostseminarium om Known and Unknown Trends. Vi ber om ursäkt att vi har varit försenade och att ni har fått byta länk. Men nu kör vi en hel timme och vi kommer att skicka inspelningen till alla som har anmält sig idag. Jag heter Andrea Grunmalm och är en av grundarna till IMI. IMI är ju väldigt specialiserade just på framtidsutveckling och trender. Med mig här i studion har jag Charlotte Mattfolk som är vd, grundare för IMI och expert inom just framtidsutveckling. Charlotte, vill du berätta lite grann om hur IMI kom till eftersom vi har så många nya tittare med oss idag och hur vi tänker med just framtidsutveckling och IMI? Alltså det har ju aldrig varit så viktigt att förstå framtiden som det faktiskt är nu. Vi är mitt i ett stort skifte och jag skulle säga att det är nog ungefär 20 år sedan vi var i ett liknande stort paradigmskifte och då var det väldigt mycket en ny teknik som skulle komma in och som den som vi använder nu och som vi ibland kan få lite problem med. Men det nya nu tror jag faktiskt är att vi går väldigt mycket mer till oss själva och till människan. Och det är också det som faktiskt hela vår plattform handlar om, att vi erbjuder möjligheten för människor att få ett friare arbetsliv. Vi tror väldigt mycket på att frihet och oberoende är en stor trend där man vill bestämma mycket mer över sin vardag och samtidigt ändå hitta väldigt spännande uppdrag och samarbeta med, idag pratar vi om kunder och konsulter. Jag är inte så säker på att vi kommer att tänka så mycket så, utan det handlar om människor som ska samarbeta kring viktiga saker och problem som vi vill lösa. Och några av de problemen kommer vi att prata om idag. Vad spännande. Jag tänker att vi beger oss vidare. För vi har ju väldigt spännande trender att gå igenom idag. Och det här med unknown och known, det kanske vi ska nämna någonting kring. För vi får en del frågor vad vi menar med det egentligen. Ja, precis. Alltså det är ju lite grann att ge oss själva möjligheten att prata både om sånt som är lite mer, vad ska jag säga, etablerat och känt. Men också ge oss in i lite fält där vi kanske inte vet lika mycket om de här trenderna. Det är ju de vi är mest intresserade av oftast. Så vi kommer att blanda lite känt och lite okänt. Ja, och det är ju resten av 2020-talet som vi säger, men vi blickar ju också uppåt 50 år framåt ibland. Precis, vissa av de här sakerna kommer att ta väldigt, väldigt mycket längre tid innan de slår igenom. Men ja, så ni kommer att få höra mer om det. Ska vi säga någonting om våra studier bara precis här innan vi drar igång? Ja, men det tycker jag. För att det här är ju faktiskt grunden och startskottet till vårt nästa stora framtidsprojekt. Och det är ju då det vi kallar för Four Scenarios for Future Life. Och här kommer vi då att helt enkelt dels använda de här trenderna härifrån. Men vi kommer också göra en mängd intervjuer och workshops kring hur vårt framtida liv ska se ut. Så där får man jättegärna anmäla sitt intresse till om man vill vara med i den här. Sen har vi också vårt program. Precis, som heter 66 Days Streaming Knowledge. Och det här är ju ett jättespännande program som vi körde för första gången nu under hösten. Och det är ju ett träningsprogram för just hjärnan med fokus på framtid och framtidstrender. Och vi kommer ju dra igång nästa nu i april blir det, va? Precis. Ja, och vi vill ju gärna ha med er så många som möjligt i det här och vi kommer ha lite olika inriktningar. Så hör gärna av er till oss så berättar vi mer om det här. Ja, och det var ju många som tyckte att de blev helt omtumlade. Ja. Och kanske, alltså det är ganska mycket av de sakerna som vi kommer ta upp här också som vi hade med där. Så att vi kan nog utlova att man får sig en riktig tankeställare. Ja, bara en snabb fråga. Varför är det just 66 dagar, Charlotte? Ja, men det handlar ju också om det här att skaffa sig en vana att träna hjärnan och att det är så otroligt viktigt att på samma sätt som att man ska träna och äta bra så måste man också lägga den här tiden varenda dag på att lära sig nya saker. Och det har vi själva känt när vi har försökt att liksom skapa den här typen av rutiner, att just det här med vad är det egentligen jag ska lära mig då varje dag, det är inte alls lika lätt att hitta som kostscheman och träningsscheman och den typen. Så att ja, vi hoppas att det är jättemånga fler som kommer att vara med i programmet. Vi hade redan 100 i höstas. Nu kan det bli många fler. Ja.
Och i samband med att vi drar igång nästa omgång av Streaming Knowledge så kommer det hända en annan väldigt stor sak för oss. Vi lanserar nästa version av vår digitala plattform, IMI World. Och den ser vi ett litet smakprov på här längst ner på bilden. Och Charlotte, vill du berätta lite grann både utifrån alltså, våra kunder och våra konsulter vad det här kommer innebära? Ja, men här kommer man kunna ha nu faktiskt ett skräddarsytt innehåll för alltså sin egen profil. Så att man kan verkligen välja vad är det för någonting jag är intresserad av och vad vill jag läsa mer om. Och så kommer man få upp det direkt. Och sen så kommer det också vara då mycket lättare att hitta kompetenser så att man kan se vad finns det faktiskt för tillgängligt utbud då av duktiga kompetenser i plattformen. Kan det rent av vara så att vi har lyssnat på det som så många efterfrågat, att det finns en sökfunktion? Precis, äntligen, den behöver vi själva först också. Först på marknaden. Precis. Så det är lite vad som kommer hända här under våren. Precis. Bra, ska vi dra igång här nu? Ja, men vi drar igång och det här citatet tycker vi sätter scenen lite grann för dagens session. Och för er som bara lyssnar så kan jag läsa upp det. This is a friendly reminder that you will only get a limited time on this earth. Today is a good day to do something great. Och det här citatet har ju vi haft i våra sociala medier några gånger och det är ju faktiskt från våra samarbetspartners. 4 Days to Save the World, en amerikansk tv-serie. Och Charlotte, tycker du att det här speglar både IMI och 4 Days to Save the World? Ja, men alltså det jag tycker är att det skapar en sån kraft i känslan av, för jag tycker det är otroligt viktigt när man tittar på framtiden och vad som kommer att hända och att man också börjar fundera över vad kan jag göra och hur förhåller jag mig till det här. Många kan ju få den här känslan av att framtiden nästan blir någonting skrämmande och jobbigt och någonting som man nästan inte vill vara med om, har jag till och med varit med om flera gånger, att man känner så här, nej men det här med metaverse, det låter obehagligt. Men då är det inte nog så mycket för mig. Men tvärtom, att man verkligen tar sig an de här framtidsfrågorna och ser sig som, det är vi som skapar framtiden och det är vi som kan göra skillnad. Och vi måste ta det ansvaret, och om jag nu skulle se på de här 20 åren som har gått med den teknikutveckling vi har haft, så tror jag faktiskt att ett av de absolut största problemen är att vi inte har varit tillräckligt delaktiga i utvecklingen. Så nu är det dags för det. Alla måste ta sitt ansvar i det här. Ja, det är ju fantastiskt, och vilken möjlighet att man som egen individ kan känna att jag är en del av det här stora och varje insats jag gör påverkar i en positiv eller negativ riktning. Precis. Så det vill vi att ni tar med er när vi lyssnar på det som kommer här. Och vi tänkte börja lite grann med det här perspektivet som vi tycker är väldigt spännande. För vi pratar så mycket om klimatkris och planeten ska förstöras. Och sen så lyssnade vi då på en podd och började diskutera det här med, och där man också tog upp då att det är ju inte planeten som kommer att kanske gå under, utan det är ju snarare en fråga om att det är mänskligheten som försvinner. Nature always finds a way. Så naturen har ju en fantastisk förmåga, trots att man förstör den ganska mycket. Och det har vi ju ändå sett genom tiderna, så är det ju så att det är många arter som har utrotats från planeten. Men planeten i sig, den har ju faktiskt klarat sig. Så det är väl också, tror jag, en ganska intressant tanke, och som jag tänker också att det kan vara ganska viktigt att flytta de här frågorna just till det mänskliga perspektivet. För vi har ju sett det med corona till exempel, att när det blir liv och död och det påverkar oss som individer, så har vi lättare att ta till oss de här stora frågorna. Och därför är det också viktigt att inse att de här stora frågorna har direkt påverkan på oss som människor. Och det kanske är vi som ligger mest risigt till egentligen. Så du menar alltså att om vi människor lyckas förstöra det mesta här så att vi dör ut, planeten kommer finnas kvar ändå?
Ja, och jag måste säga att bara om man ska visualisera det här lite grann så tyckte jag var intressant, för det de pratade om var också att vad skulle hända då? Hur skulle det bli? Om det skulle bli väldigt svart och mörkt. Ja. Och sen skulle det ju ganska snabbt börja växa igen överallt och vi skulle ha rovdjur på gatorna och alltså, sådana saker skulle ju hända, men naturen skulle ju ta över på ett helt annat sätt. Så det kanske är det som blir straffet om vi inte skärper till oss här nu. Ja, det är en väldigt intressant infallsvinkel på det hela. Och sen är det ju någonting som du ofta pratar om, Charlotte. Hur kommer vi se tillbaka på den här tiden vi befinner oss i just nu? Och det är en viktig tankeövning att göra, för man blir oftast förblindad där man befinner sig. Ja, men vi är så vana vid att titta på historien och fundera över vad de gjorde förr i tiden och ofta lite grann, vad ska jag säga, lite i efterhand att vi tycker att vi gör ju saker mycket bättre än hur de har gjort det och vi har minsann tänkt igenom saker på ett annat sätt och så. Men om man ska gå in på det här då med hur vi kommer att se tillbaka på vår tid och vad man skulle kunna säga om oss i historieböckerna, så tror jag att det kommer att komma upp väldigt mycket kring våran totala alltså fokus på pengar, tillväxt, vi vill bygga enhörningar och miljardbolag och allt vi läser om handlar väldigt mycket om kapital och att bli framgångsrik genom att tjäna pengar. Och det här har ju gått lite överstyr skulle man kunna säga. Och det är ju också så att vi har en väldigt ojämn fördelning. Och det är en stor risk i systemet, för det skapar en väldig sårbarhet. Vi har 5 stycken vita killar, om man bara plockar ut en liten klick då, som faktiskt sitter på 3 triljoner dollar som är lika mycket som världens 5:e ekonomi. Så det är också så när man pratar om hotet mot demokratin och hur kommer nationer att stå sig mot företag, så har vi ju redan passerat en gräns där väldigt många globala stora techbolag är monopol och som har en så stor kraft så att det går att sätta i förhållande till de absolut största ekonomierna. För det ska man ju komma ihåg då, att om det är på nummer 5 på den rankinglistan så är ju alla andra länder mindre. Och det är ju jättestor påverkan då som de här bolagen har. Och och lägga till det är ju också då att vi har 1% av befolkningen som äger då mer än 90% av resten. Och historiskt sett så är det så att när vi har fått den här typen av gap så blir det problem. Det finns någonting i att liksom folket reser sig mot den här typen av situation. Det blir för ojämlikt att ha det så. Och i och med corona här nu så ser vi att det här har ökat ytterligare. Den här lilla procentandelen har blivit ännu rikare under corona. Och jag läste i morse faktiskt. Jag läser ju alltid lite grann på morgonen. De har ju berikat sig med 4 triljoner till, alltså den här lilla eliten. Och det ser man på den här Forbes-listan också, att de här, framförallt de då som är ägare eller har andelar i digitala bolag och sitter väldigt på stora andelar i dem. Där har det dragit iväg väldigt mycket. Och det är klart att det skapar en obalans i världen. Sen är det också intressant om man nu tar det här med vår tids idé om storföretag, företag i största allmänhet, men inte minst det här med företag som äger vår tid. Alltså vi skriver på ett anställningskontrakt och i princip så innebär det då att jag säljer min tid till dig och sen så får jag fråga om jag kan få ledigt. Och jag kan inte vara säker på att vara ledig på helger och kvällar och så. Även om vi reglerar upp det här så är det väldigt många yrken så att jag måste anpassa mig väldigt mycket. Och det här har ändå blivit någonting som vi anser då vara den absolut största tryggheten. Och nu är det klart att det finns vissa system då, välfärdssystem baseras ju väldigt mycket på att företagen skapar någon form av trygghet där det inte är. Det är ju en liten utmaning för vår plattform och våra gigger att framförallt om du kör själv då så har du inte samma trygghetssystem. Och det måste ju ändras på. Men sättet att ändra på det
är viktigt att inse att det kanske inte är storföretagssättet. Nej. För det är inte den enda lösningen. Och vi kommer tillbaka till det lite senare, att det är en ganska ny företeelse. Sen har vi också det här fenomenet med att livet är så uppstyrt i faser. Och vi är studenter, vi arbetar och så pensionerar vi oss. Och det där är ganska hårt styrt mot en viss ålder. Och när man är student så behöver man oftast mer pengar, man tar lån kanske, de flesta gör det. Och sen så tar du ännu mer lån när du börjar jobba. Och så skaffar du kanske något boende, och då måste du ha den här fasta anställningen för att du ens ska få det här. Och sen så jobbar du och sliter och har småbarn och känner oftast att du har för lite tid. Och sen så blir du pensionär och då känner du dig kanske lite utanför samhället och att du inte har samma tydliga värde eller roll som du hade tidigare, fast du plötsligt har en massa tid. Så att det är ganska ojämnt fördelat över livet. Och det här måste vi ju börja ändra på, för det finns ingen anledning att ha de här hårda faserna på det här sättet. Så det tror jag också man kommer säga mycket om vår tid. Ja, och det här är ju väldigt starka liksom situationer som det här skapar. Och när vi kollar på våra trender så svarar ju de upp på väldigt mycket av det här. Att vi vill så starkt in i någonting annat nu. Ja, precis. Vi vill luckra upp de här gränserna, och där ska man ju säga att digitaliseringen har ju möjliggjort det. Men det är lite som med det här att vi jobbar online, eller så här, vi hade de digitala verktygen för att jobba mycket mer online, men det krävdes en pandemi för att vi skulle börja göra det. Och det är lite samma sak här, att digitaliseringen möjliggör egentligen allt ifrån att du faktiskt kan varva jobb och studier och fritid på ett helt annat sätt än tidigare. Men det är det att man måste etablera det som någonting normalt som man får och kan göra. Och där är vi inte riktigt än. Så där krävs det en del förändringar för att vi ska komma hela vägen dit. Ja. Sen har vi det här sista också som handlar väldigt mycket om hur vi blir hela tiden bombarderade av en massa prylar. Marknadsföring, vi har ju accepterat det som någon form av att det här företag måste få hålla på med det. Jag måste gå med på att bli utsatt för det här. Och det finns ju ett jätteintressant samtal då mellan Tristan Harris och vad heter han? Noah, ja precis. Som pratar om just det här med hur hjärnan påverkas, och att vi måste bli väldigt mycket duktigare på att skydda våra hjärnor mot den här typen av intryck. För de drar ju ut det ganska långt och menar att det här med fake news och så, det är ju verkligen bara toppen av isberget. Vad det här handlar om i grunden, det är ju att det här påverkar våran fria vilja. Alltså vi kan inte nästan säga att vi har en egen vilja när vi är så manipulerade i vad vi ska vilja ha och vad vi ska värdera. För väldigt mycket handlar ju också om vad vi värderar i samhället och vad vi tror att vi ska vilja ha för något. Ja. Och där har det varit ganska mycket just pengar, tillväxt, fysiska saker och kanske lite mindre av det här inre som du brukar prata mycket om. Exakt, och det här är ju någonting som kommer starkt, att vi börjar ifrågasätta de här olika sätten med manipulation och att vi egentligen inte styr över våra egna tankar och vår egen kropp så mycket. Och så nu går vi vidare in i Theory U. Och apropå det här med att vi kan studera var som helst i världen, så har ju faktiskt vi på IMI gjort det. Precis, vi gick ju den här kursen då som är ett samarbete med MIT och Harvard. Och det intressanta med den här är, man ska säga så här, det är ju inte några helt nya saker, utan det här är sånt som har kanske funnits i andra vetenskaper och mer kanske bland beteendevetare, antropologer och annan forskning. Men det är ändå intressant då när det här når också ingenjörer och teknologer. Och det som man beskriver här då, dels så är det här isberget med, som är ganska klassiskt då för hur man ska titta på trender
trender och system för hur saker sker i samhället. Där man då har en del som handlar om vad vi ser idag och sen vilka strukturer som ligger under och hur faktiskt våra tankar skapar strukturerna. Så det är otroligt viktigt vad vi tänker. Och det tycker jag ändå, de lägger väldigt mycket vikt vid det här inre och vad vi själva också inspireras av. Alltså vad är det för förebilder som vi utnämner i världen, och att man faktiskt här behöver hitta helt nya typer av, vi har varit väldigt inriktade på det här med konkurrens och de som är bäst, och man ska sträva efter att tjäna mycket pengar och prestera väldigt mycket. Men det finns ju helt andra typer av människor också som lever andra liv och som kanske mer strävar efter någon typ av balans eller välmående eller lycka. Och det är inte alltid det de här andra personerna då, som vi pratar. Så att här handlar det ju om att börja omvärdera och utmana, vad är det egentligen vi vill ha för liv? Eller hur? Och det här har ju varit en otroligt intressant utbildning. Den kan vi varmt rekommendera. Den kan man gå på distans. Ja, exakt. Den här är ju verkligen, vad ska man säga, den är inte så styrd heller. Och det tror jag det är också att bryta upp lite grann med hur man genomför den här utbildningen. Att man har ganska stor möjlighet att verkligen genomföra den precis när det passar den. Men hela cykeln handlar egentligen om att börja med sig själv. Och att börja se sig själv och sina egna uppfattningar och tankar. Känna in andra. Att dela de här tankegångarna med andra och sen att då skapa saker tillsammans och sen verkligen börja titta på hela systemet för i vilket samhälle lever vi och hur kommer jag in i det här och vad kan jag påverka och förändra i det här. Och det här har vi ju då haft som utgångspunkt också i den här dragningen som nu när vi kommer in på de trenderna som vi ser påverkar oss, så har vi faktiskt börjat då med det som har med människan att göra, och sen så flyttar vi oss över till planeten och det här gemensamma. Sen går vi in i business and tech som handlar mer om lösningar på olika sätt, och sen systemfrågan så kanske är det absolut mest intressanta. Den är superspännande, och då har vi ju applicerat den här U-kurvan på trenderna. Precis, så vi har följt den i det här. Och bara ett tillägg där på hela den här U-theory, den är ju ganska utmanande. För man behöver verkligen börja uppmärksamma, hur tänker jag? Hur agerar jag? Ja. Så det blir både en personlig resa och en resa tillsammans med hur man gör saker i grupper. Ja, precis. Jo, den kräver väldigt mycket reflektion. Och det är ju det som är fantastiskt bra med den. För jag tror att det är ju tusentals människor som går den över hela världen hela tiden. Så att det är ju en ambition att göra skillnad, och jag tror att den kommer att göra det. Ja, det är ett kraftigt movement. Yes. Ska vi gå in på human som är första området? Och som du har nämnt lite grann här, Charlotte, så handlar det här jättemycket om att i och med pandemin så har vi ju faktiskt stannat upp på ett sätt som vi inte har gjort på väldigt länge. Efter andra världskriget har ju tiden sprungit på, och vi har varit i en ekonomisk utveckling som har varit enorm. Masskonsumtion, manipulation och ett ständigt jagande har vi varit inne i. Och nu när vi har haft möjligheten att stanna upp, så är det många människor som börjar reflektera över, vad är egentligen viktigt för mig framåt? Hur lever jag idag? Hur vill jag leva? Vad behöver jag förändra i mitt eget liv för att komma dit jag vill vara egentligen? Och fokus på hälsa, välmående och få kontroll över sitt eget liv, hur långt det ska vara, hur jag ska leva, har aldrig varit så stort tidigare. Och det här ser vi ju då på lite olika sätt. Så vi kan klicka vidare och börja prata om ett område som är Collective Brain Hallucinations. Och då ser ni här, Don't believe everything you think. Och det här är ett citat då från Björn Natthik och Lindeblad, en riktigt stor inspiratör för oss på IMI. Björn lämnade ju jorden här för några veckor sedan. Och han är ju en föreläsare, författare och en för detta buddhistisk munk. Han har levt i
kloster bland annat i Thailand i 17 år. Och på frågan som Björn ofta fick, vad lärde du dig mest av tiden i klostret? Eller inte i klostret utan i buddhistiska templet. Då sa han så här, att inte tro på allt jag tänker. Och första gången jag hörde det här för ungefär 10 år sedan så tänkte jag, vad menar han med det här? Och sen har det liksom legat och skvalpat. Och det handlar ju jättemycket om att vi är väldigt fast i vad vi tänker. Och har återkommande tankar hela tiden. Och vi blir också ett kollektiv kring det här. Och Charlotte, du har ju läst och studerat någonting väldigt intressant med den här med brain hallucinations. Ja, precis. Nej, men det här är så spännande för att det är också så att förutom att man kan tro på vad man själv tänker så kan man ju också bekräfta det genom att andra också tänker samma sak. Fast det är inte heller sant. Och det här kan man då fundera över på flera olika sätt. Men jag tycker en sak som är väldigt viktig för vår nutid, det är hur det här påverkar. För våra tankar påverkar ju hur vi mår väldigt mycket. Det finns en väldigt stark korrelation där. Och nu när vi har en ung generation som växer upp med en pandemi, med en klimatkris och vi vet att vi ser eskalerande siffror för unga som inte mår bra. Så tror jag också att det är väldigt viktigt att vi tar ansvar för att vi måste börja snarare göra verkligen någonting åt det här, att ta de här stegen som krävs så att vi ska kunna sluta indoktrinera hela den här generationen med alla de här kriserna. För det är ju inte så bra att växa. Det skapar en väldig oro. Och det måste vi sluta med. Det är lite samma sak som att hålla på och tjata om att jag borde träna för annars kommer allt det här och jag kommer dö. Och inte göra det. Nej. Det är ju inte bra. Det leder ju inte till så mycket mer än att man skapar oro hos andra runt omkring sig. Så att det här slår verkligen åt båda hållen. Men det är viktigt att komma ihåg att bara för att det är många andra som har samma hallucination så behöver det inte vara så. Nej, precis. Sen kan det ju vara så att tankarna i sig förstås då är korrekta om man säger så. Men att vi måste börja då verkligen vidta de åtgärder som krävs för att vi ska ta tag i problemen. Ja, det är väldigt intressant det här och som vi var inne på att vi tänker ju väldigt mycket och i genomsnitt så är det ju då 60 000 tankar per dag och hela 95% av dem är samma tankar som vi hade igår eller senaste veckan och det här tycker jag är lite mindblowing när man tänker på. Det är ju det här som egentligen ligger till grunden till det här programmet och när vi börjar inse att men om vi ska man få in de här nya tankarna då måste man väldigt aktivt leta efter andra tankar. Och man måste nästan få hjälp för risken är ju annars att man bara förstärker sina egna tankebanor med att leta efter saker som man själv redan hade. Ja, exakt. Som är i linje med det man redan tänker. Och man återupprepar samma tankemönster och handlingar. Så det är ju någonting jätteviktigt att börja reflektera över hur tänker jag? Hur kan jag ändra det här? Och det finns ju en rad metoder för det. Och det har vi faktiskt skrivit ganska mycket om i våra sociala medier och i våran plattform om man vill fördjupa sig inom det. Där är vi inspirerade mycket av Dr. Joe Dispenza. Och jag vill också nämna den här siffran som också är lite mind-blowing. Och det är ju forskning då från Dr. Joe Dispenza att 70% av befolkningen lever i survival mode stor del av sin tid. Och det är för att man har en så pass hög stressnivå hela tiden. Som gör att man kommer i den här fight and flight istället för att lugna ner sig. Och det leder ju också till ganska mycket ogenomtänkta beslut. Ja, och det hänger ju väldigt mycket ihop med det här då som har blivit en väldigt stor trend att prata om det här dopaminbehovet som vi har. Och det kortsiktiga med att vi söker då den här
kortsiktiga njutningen snarare än långsiktig lycka. Och det är 2 helt olika processer. Så det är så otroligt viktigt att inse att den där långsiktiga, det är lite som att man får ett besked om att man snart ska dö. Så kanske man först tänker att men då kan jag äta godis och dricka champagne och bara göra saker som kortsiktigt känns som en njutning. Och sen är det ju många då som inser att nej, men det där var ju inte alls det som var den stora lyckan i livet, utan det är mina nära och det är alltså goda vanor och det är helt andra saker. Men då måste man ju kunna kontrollera sig, då får man inte vara i det här överlevnadsmodet. Och där har ju vi läst och lyssnat på en jätteintressant professor, Dr. Lustig, som har skrivit en hel bok om det här. Och han menar ju då att vi är ett kollektivt dopaminberoende där vi ständigt letar efter nästa kick. Och det innebär ju då att vi liksom konstant är på sociala medier, vill äta och dricka onyttigt, vi vill shoppa, vi hela tiden vill ha kickar som vi får av det här snabba dopaminet. Och han menar ju också då att det här blockerar ju serotonin. Och serotoninet är ju den långsiktiga som håller oss mer liksom tillfreds. Och han menar ju att det här påverkar att vi har det så bra men mår ändå så dåligt i våran samtid. Så det är väldigt intressant. Det sista vi skulle säga om människan här, det handlar ju om också hur kommer tekniken egentligen att påverka oss framåt? Vi har ju levt i ett enormt, vi har accelererat vårt skärmberoende kan man säga. Från att vi började lite grann någonstans för 15 år sedan och sen har det här bara blivit mer och mer. Och där de flesta känner att nu är jag verkligen redo att komma ifrån det här. Och här ser vi ju att vi kommer verkligen att släppa taget, dels genom den nya teknik som kommer som faktiskt flyttar ut i en massa andra devices. Det kommer att bli mycket mer inbyggt på olika sätt, om det är så i kontaktlinser eller klockor som vi redan har eller i kläder. Och så är det väldigt mycket mer så att det är där det nyttjas. Så den här fjärrkontrollen för livet som jag tror var liksom den stora visionen för 20 år sedan, den har vi nu fått uppleva och känner att nej, men jag vet inte om jag vill ha en fjärrkontroll för allting, utan jag kanske vill ha lite mer åtminstone vill jag kunna lägga ifrån med fjärrkontrollen och kunna använda bara mer riktade tjänster på olika sätt. Så det är en del. Sen är det en annan del i det här som också handlar om, vi har pratat otroligt mycket om att robotar ska bli som människor. Och det är ju mycket den här AI-utvecklingen med olika, att man faktiskt har kommit så pass långt så att man kan härma människans sinnen, för det är ju det som AI gör. Men det intressanta tycker jag är att det börjar bli, egentligen så borde frågan ställas tvärtom. Att vi börjar ju byta ut saker i våra egna kroppar och har den möjligheten. Och vi vet ju att, eller tror i alla fall, att den människan som kommer leva 1000 år redan är född. Och då undrar ju många men vad menar man med det? Och det får väl framtiden utvisa. Men ett sätt att möjliggöra det är ju just att vi faktiskt börjar byta ut komponenter, organ i kroppen till komponenter som gör att kanske liksom gränsen mellan en människa och en robot blir lite mer svårdefinierad. Ja, det är ju ett otroligt spännande nästa steg. Jag måste bara fråga dig en sista fråga här på Human. Och det är det här med BCI-teknologi som du har pratat mycket om. Hur kommer vi kunna använda det här för att leva länge och underlätta våra liv? Ja, och det är ju den här möjligheten som just att vi vet var någonstans en tanke sätter sig precis innan det kommer ut som tal. Så att där kan vi då hämta upp den tanken och faktiskt helt utan att vi behöver skriva ett sms eller kanske en elbok så kan vi faktiskt tänka den. Och jag tror ju verkligen att det här kommer att förändra väldigt mycket. Och de flesta när man pratar om det här tycker då genast att det är jätteläskigt. Men man ska ju också säga att det är en
jättemöjlighet. Tänk vad vi lägger otroligt mycket tid på att skriva, vilket är ganska ineffektivt. På datorerna går det ju ändå hyfsat bra, men på telefonen så är det ju inte optimalt. Nej. Och då är det klart att kan vi ta det så långt så att vi faktiskt kan sitta och tänka någonting som sen kommer ut, så kan vi ju få ut väldigt mycket mer i det. Och där tror jag också, för i det här med att vi lägger mer fokus på människan, så kommer det också vara så att det är mycket mer kreativa from the creator economy som kommer att blomstra framåt. Och det här är ju verkligen ett verktyg för det. Men precis, för jag tänker på, som kreativ så brukar man ju oftast liksom få sina idéer när man rör sig eller gör något annat som egentligen då inte räknas som jobb. Nej. Men då skulle jag egentligen kunna vara ute och gå i skogen eller jogga eller styrketräna och samtidigt liksom skriva ner mina idéer. Och jag tror inte vi kommer ha den starka gränsen. Av någon anledning så är det ju så att vi tycker att när vi jobbar, det är när vi sitter framför datorn. Och det är ju precis som du säger så att väldigt många upplever att när jag gör de här sakerna som kanske blir mest banbrytande, det är inte då. Nej. Och varför kallar vi inte det för jobb då? Bara för att vi inte råkar befinna oss framför en skärm. Så det där tror jag vi kommer att bryta upp helt också. Vi kan inte se det så. Och jag tycker vi ser det lite i de här initiativen som kommer i många företag kring walk and talk och så. Men det är verkligen i sin linda. Man har inte kommit särskilt långt. Det finns mycket kvar att göra där. Det där tycker jag är så spännande. Och helt rätt. Ska vi... Ja, men vi kör vidare med planeten här nu. Och som du har sagt här i början, Charlotte, planeten kommer ju med största sannolikhet finnas kvar utan oss människor, om vi säger att vi utrotar oss själva på något sätt. Och kanske en av de största utmaningarna när det gäller liksom hållbarhet och planetens överlevnad och mänskligheten, det är ju det här med hur vi ska göra med energiförsörjningen framåt. Och vad är dina tankar kring det? Nej, men det är ju en av de största utmaningarna, hur vi ska gå över till att nyttja resurserna mycket smartare. Och sen är det ju så att vi har det är ganska mycket teknikutveckling som står framför oss, där vi inte har löst det här på ett så kostnadseffektivt sätt heller som vi kanske skulle behöva. Eller så kommer vi också, det här skulle jag säga också, att vi kommer behöva leva med att det här kostar oss. Det kräver väldigt mycket mer investeringar. Men har vi nu investerat oss till den här typen av konsumtion som vi är i nu, så bör vi ju också kunna hitta sätt att investera oss till det här nästa läget som vi måste till. Men jag tycker att det är intressant det här också, det är att fundera över just det här citatet, och säga att det är lite bortklippt där, men att det faktiskt är så att vi har väldigt mycket av vår utveckling de senaste åren har handlat om att vi forcerar oss på naturen, och att vi snarare tänker väldigt vetenskapligt, men utifrån vad kan vi faktiskt ta för teknik och hur kan vi använda den på olika sätt som inte alls tar någon hänsyn till den naturen vi är i. Och det här är ett stort skifte historiskt, för att väldigt många av tidiga kulturer så har ju haft ett synsätt att vi får inte bygga någonting som förstör naturen. Det ser man ju i gamla kulturer, man har uppfört oftast väldigt fina byggnader, och ibland kan man ju verkligen slås av det här att wow, att de byggde en sånt här fantastiskt tempel eller kyrka, och så hade de här små ställena de bodde på. Men det var mycket med den utgångspunkten att man fick inte förstöra. Men däremot den senaste tiden har ju präglats av tvärtom, att vi går emot naturen. Och här behöver vi ju tillbaka till och verkligen tänka utifrån hur skulle naturen själv ha löst det här. Och då kommer vi lite över till de här områdena som vi tror att man ska ha utkik på. Och som, ja, men precis. Och apropå det här med unknown trends som vi nämnde, våra tidiga spaningar, kan vi bara göra en liten recap till förra årets seminarium i januari. Då hade vi faktiskt 2 av de här, Mycelium och Xenobots, som unknown trends. Och de har ju blivit mycket mer kända under det här året och är
på kraftig frammarsch. Mycelium svamprotnätet har ju du varit väldigt förtjust i, Charlotte. Ja, precis. och under det här året, vi pratar ju mycket då om att de kan vara ett byggmaterial, man kan ta med det till Mars, det är snabbväxande. Under det här året ser vi ju att det bara finns fler och fler användningsområden av mycelium. Man kan äta det. Ja, man kan, marinerad. Precis. Vi försökte få tag på det. Men det kommer vi snart att få. Ja, och sen Xenobotsen är ju fantastiska. Precis, och de har ju också det här enormt många tillämpningsområden. Just att det är ju det här lilla, vad ska jag säga, grodembryot som man då egentligen har en liten robot i. Och som då kan söka upp en cancersvulst i kroppen till exempel. Men det kan också städa en havsbotten från kemikalier genom att den suger åt sig kemikalierna. Så att det finns enormt många olika sätt att använda de här på. Och jag tänker, det här är ju liksom första steget mot en levande biologisk organism och en robot i samverkan. Det är inte bara människan och roboten som växer ihop, utan det är ju någonstans det att vi gifter ihop naturen, djur, människor och tekniken på ett helt nytt sätt. Och där kommer ju då det här området som kallas för biomimicring in, som ju handlar om att alltså inte efterlikna naturen, för det har vi gjort på många olika sätt, utan det handlar om att förstå strategierna bakom varför naturen väljer att göra saker på ett visst sätt. Och att nyttja de strategierna till att och där kan man ju ta faktiskt myceliumsvampen som ett intressant område för det. För där handlar det just om att du låter den här svampen växa upp och sen utifrån det så kan du då bygga olika saker. Men det är verkligen den naturkraften i hur det går till som är det man studerar och försöker att förstå. Hur kan vi göra mer av det här på det här sättet och nyttja den strategin? Det här är ju ett otroligt intressant område och jag tänker vi kommer ju dela mer om det här i sociala medier. Vi har också skrivit en lång artikelserie med bland annat det här om ni vill höra mer om det. Precis, vi kan inte gå in på alla detaljer. Nej, men vi vet mycket om det. Ja. Men man skulle vilja säga något om det här med planetary painkillers också. Ska du kanske säga något om? Ja, neutrinerna måste jag säga någonting om. För det är ändå våran, vad ska jag säga, lite okända. Det beror på hur fysiskt intresserad man är. Men det här är en upptäckt då, att det helt enkelt finns. Man ska säga, man har ju pratat mycket om atomer och vad vi har i rymden och energier av olika slag, och det här är ju då helt enkelt energi som går rakt igenom allting, så det går rakt igenom människan och allt som det möter. Så det här håller forskarna på att titta på nu och försöker att förstå dels här, hur funkar det och sen hur kan vi använda det, och i nuläget så är det, man ska säga, det var ju lite så faktiskt förra året när vi tittade på mycelium och xenobottar, att man hade ett antal olika tillämpningsområden men inte alls lika många som det har kommit fram under året. Det är lite samma med de här neutrinerna, tror vi, att här kommer att växa fram en massa kunskap kring, och det kan vara allt ifrån, tror jag, det här vi pratar just om energier, alltså hur påverkas vi av det här på olika sätt. Jag tror det skulle kunna vara så att vi gör det väldigt mycket mer än vad vi vet. Det är bara att vi har inte vetat om att de här finns ens en gång. Det har varit så kallad black materia som vi inte har kunnat identifiera i tidigare modeller. Nej. Och som sagt, den här bilden är faktiskt en bild av de här neutrinerna. Men det här kommer vi också lyfta i artikeln mer. Precis. Så sista här bara, ett område som också är viktigt att lyfta. För att det är ju en sak med de här, vad ska jag säga, större genombrotten och sånt som får på lång sikt gör stor skillnad. Men det vi har sett också en hel del kring det man kallar då för planetary painkillers. Det vill säga olika typer av lösningar som är lite mer som en Alvedon mot klimatkrisen. Till exempel som faktiskt skulle ha gjorts ett test i Sverige i somras. Där man då skulle lägga ut som en dimma mot solens strålar för att helt enkelt se till så att de inte blev så starka ner.
Och det här tror vi att vi kommer att se. Man ska säga att det här säger man också att vi kommer att behöva ta fram väldigt mycket av planetary painkillers också. För vi kommer inte kunna jobba tillräckligt snabbt med de här stora förändringarna. Och nu ska man väl säga att det är klart att det ska ju inte leda till att man struntar i de stora förändringarna för att skapa ögonblickliga lösningar. Men jag tänker ändå så här som företag, det är viktigt att fundera över finns det faktiskt några painkillers som vi kan nyttja på olika sätt. Och våga göra det också. För jag tror det här kan vara en sån sak som är lite utmanande utifrån att man vill ju inte heller vara någon som blir anklagad för greenwashing och att man försöker att utge sig för att ta ett större grepp än vad man gör kring klimatfrågorna. Men vi behöver både och. Och att man inte alltid behöver gå till rotproblemet utan att allt som kan dämpa som en Alvedon. Det kan också vara bra. Det kan fylla sin funktion vid ett givet tillfälle. Spännande. Ja, det finns så mycket mer. Men vi måste hoppa vidare. Vi hoppar vidare. Ja. Och när vi kommer på business och tech så är det ju självklart metaverse vi måste börja att prata om. För det har ju varit på allas läppar senaste året skulle vi säga. Och metaverse är ju någonting som kan vara lite svårt att tänka sig framåt. Det pratas om Roblox och det pratas om olika plattformar. Vi har ju också de här stora jättarna som Facebook, Microsoft som investerar otroligt i det här framåt. Om vi kollar på nästa bild, Charlotte, så är det här en bild man får upp när man googlar Metaverse Future. Väldigt spejsat. Ja, och det är väldigt starka neonfärger och vi ser där att han har ett VR devices på sig. Är det så här det kommer se ut, tror du, framåt? Alltså delvis så tror jag ju att det kommer att finnas vissa metaverse-världar som ser ut så här. Samtidigt som det är lite intressant, för man säger ju också det här att om man ska få någon större användning av VR så kommer det vara när det ser ut som vanliga glasögon. Så bara det blir ju egentligen lite fel. Kanske till och med att det behöver vara just kontaktlinser eller något otroligt enkelt och litet. Men framförallt så tror jag också att det man kanske missar när man beskriver det på det här sättet, det är just att det är ju väldigt mycket en fråga om att bli en sammanblandning också med den fysiska miljön. Så det kan ju lika gärna vara, om man tänker som en livsmedelsbutik. Och för jag menar, det är otroligt tråkigt att handla mat i de här apparna vi har idag. Sen är det otroligt bekvämt. Men det är klart att man skulle kunna addera jättemycket mer till upplevelsen av att du och tror jag det är lätt att tänka sig då att men då ska man gå runt i en butik. Jag vet inte om det är det man vill. Vill man kanske hellre vara på en marknad? Man kanske till och med vill vara ute i de här odlingsfälten och se hur de ser ut. Så jag tror här kan man tänka väldigt stort och nytt i termer av vad är egentligen för upplevelser vi vill skapa. Och för den typ av, för nu har vi pratat mycket om konsumtion i kanske lite negativa termer. Det är ju ändå så att vi behöver en viss typ av konsumtion. Och här kan man ju då också bygga in en möjlighet att man som konsument kan vara ute på det där fältet och se att det här sköts på ett bra sätt. Och jag känner mig trygg med att handla från den här leverantören. Och där ska jag säga också att jag tror att mycket av metaverse handlar ju om peer-to-peer, alltså mellan människor. Att det är många mellanhänder som kommer att försvinna här. Sen tror jag, precis som med digitaliseringen i stort, att sen kommer in nya typer av mellanhänder som hittar ett sätt ändå att skapa en lösning som blir tillräckligt bra. Men det kanske inte riktigt har samma logik som de tidigare aktörerna har haft som slås ut. Men det är ju otroligt intressant, och de här som vi ser
från 1 till 5 här, Sandbox, Axie Infinity och så vidare. Det är de största aktörerna nu inom metaverse. Det är ju inte Facebook och Google och de som kanske önskar och Apple, utan det är ju de här som är störst nu. Och om man ska ta det som man pratar om som ligger nära det här och bara för att visuellt kunna tänka sig i huvudet, så Roblox är ju också en metaverse-lösning kan man säga. Men det är ju en väldigt simpel form. Vi har ju med det här för att visa för de som inte har sett så mycket av det här. Man kan ju då köpa, det här är Sandbox som är den största. Och då kan man gå in och köpa sig ett litet land där, och man kan köpa en figur och man kan köpa lite prylar, ett ben kan man köpa och ha på sig. Och det är ju här också då när man har pratat om artister som har konserter och de gör outfits som de säljer. Och, så att det här är ju en värld för kommers, det ska man ju säga. Men jag tror också att vi kommer se helt andra världar, och också världar som blir någon form av kvalitetsstämplade med olika typer av innehåll, så att jag kan välja att vara en viss typ av konsument eller en viss typ av livsstil i den här världen. Ja, och de här som var på topp 5, de är ju också uppbyggda på blockchain. Så det är säkra kontrakt, vilket gör att, och det är ju det som möjliggör just för det här att jag kan köpa från dig eller från någon person från andra sidan jordklotet och ändå känna mig trygg med att jag behöver inte ha, för det är mycket det mellanhänder tar ju den rollen av att bli en kvalitetssäkrare emellan eller en möjliggörare för den här transaktionen. Och det behöver man ju inte då ha på samma sätt. Ja, och så då tänker jag med den här typen av blockchain-lösningar, det går ju egentligen mot då det här som vi sa inledningsvis med hur vi ser tillbaka på våran tid, där vi har några få aktörer som liksom tjänar otroligt mycket pengar. Det här blir ju som en möjlighet att inte göra det. Och det är det jag tror ändå, varför investerar de här stora digitala spelarna så mycket i det här, för de ser ju naturligtvis den risken. Att det här skulle kunna ha en helt annan logik, och drar man det hela vägen så, som vi kommer prata om lite mer här sen, så de här decentralized autonomous organizations är ju byggda på det sättet. Och det är ju då helt decentraliserade system som inte behöver ha någon ägare. Nej. Utan det kan ägas av hela systemet. Men precis, och i dem så finns det helt nya intäktsströmmar, och det kan vi egentligen klicka vidare bara och ge ett exempel från Roblox. Och som Charlotte var inne på, det finns ju en hel rad både företag, influencers och vanliga privatpersoner som liksom satsar på Roblox och syns där på olika sätt och har samarbeten och tjänar pengar. Det här vi ser här, det är ju då Gucci, och här har ju de haft en co-creation med sina olika typer av communities i Roblox som har fått tillverka glasögon, designat och sälja. Och jag kollade i morse, man kunde köpa ett par för då Roblox egen valuta. 100 Robux kostade ett par glasögon. Och Gucci har också byggt upp så att de har liksom ett helt Gucci-hus där man liksom kan gå runt och bada i en pool, mingla. Man kunde också gå in i deras egen tunnelbana. Ja, så de bygger ett litet imperium. Ja, exakt. Ja, och det spännande här är ju just det här då att man helt enkelt, alltså man skapar de här olika personligheterna, eller gubbarna, eller gummorna. Och att man faktiskt också kan tänka sig, för det pratas ganska mycket om, då ska man kunna flytta de här över olika plattformar eller i olika metaverse-världar, och här finns det lite olika synpunkter på om det kommer att vara möjligt eller inte, och huruvida man kanske till och med kommer att lagstifta att man måste kunna få flytta dem så att man själv som individ äger dem. Och det som är intressant här som jag tror, det är ju att man faktiskt skulle kunna tänka sig att man har då lite olika, om man kallar det för bottar eller figurer, som faktiskt man kan programmera på lite olika sätt, att de kan ha olika rättigheter och jag kan tilldela dem olika typer av data som gör att jag faktiskt kan begränsa att vissa kan bara få veta vissa saker om mig, men att jag kan ge mycket mer information till
någon annan värld om jag vill. Så det här blir som dina personliga assistenter och kompisar kan man säga. Ja, som hjälper dig. Precis. Det kan vara som en personlig assistent. Det kan också vara, jag kan nog sätta upp en figur som jag säger, det här är min ideal livsstil i vad jag ska äta och träna och sådär må. Och så talar den om för mig hur jag ska leva då för det och vad ska jag säga, guidar mig i det. Och sen kan jag ha någon annan som är min, vad ska jag säga, lite mer dekadenta figur. Eller man kan säga så här också, eller att det är någon som är väldigt mycket mer där jag har väldigt personlig data som jag bara delar med några få. Men att man faktiskt kommer inte tycka att det är så konstigt att man delar upp det här på olika sätt. Det här låter väldigt användbart. Jag tänker på det här med att vi blir manipulerade väldigt mycket hela tiden med kommunikation och i sociala medier. Då skulle ju de här bottarna kunna hjälpa oss med det och bli våran gatekeeper och filter. Ja, och jag har tänkt på det här ganska mycket med, idag är det ju väldigt mycket den här logiken kring att man ska skaffa sig en massa följare och alltså måste man ju ha väldigt många då för att man ska kunna, vad ska jag säga, nå ut med sitt budskap och för att man faktiskt då ska få betalt från företag som tycker att det är värt att man har alla de här följarna. Och då det kan man gå nästan hur långt som helst och manipulera sin följarskara för det. Och här tror jag, det som skulle kunna hända här och som jag tror vore ganska bra, det är ju att du inte behöver ha hela den, utan om du kan få utbud och efterfrågan att mötas mera direkt, så kanske du inte behöver bli så bombarderad av en massa saker som du inte vill ha, utan här kan du ställa in det här mycket mer noggrant. Det kommer ju vara en mycket större utmaning såklart för företag då att nå personer å ena sidan. Å andra sidan så kan du kanske ha mycket högre kvalitet i dem du når, för det är någon som verkligen vill ha det du står för och det du erbjuder. Så att jag tror att vi kan få ner allt det här bruset. Ja, det låter fantastiskt och jag tänker att det skulle frigöra mycket tankekraft till en själv som individ i allt det här bombarderande av kommunikation där vi måste fatta beslut hela tiden. Ja. Vi är så trötta på det. Ja. Så vi behöver lite bottar som styr undan. Det ser jag verkligen fram emot. Nu kommer vi in i ett spännande system. Ja, precis. Och det här är ju någonting extra skulle jag säga. Och nu har vi faktiskt pratat om människan. Hur vi kommer att blicka inåt och låta tekniken arbeta för oss. Vi har pratat om planeten, innovationer och vi har pratat om hur vi kommer att agera metaverse framåt. Vad behöver vi för system för att klara av det här? Och hur ser systemet ut idag? Hur har det sett ut historiskt? Och vad blir skiftet framåt? Jag har ju touchat lite grann vid det. Och det här var en bok som jag läste i samband med att jag gick AI-programmet på MIT. Och den är skriven av Thomas Malone som är huvudprofessor där. Och det som är spännande med det här, det är ju att han gör då en historisk beskrivning av hur vi har organiserat oss. Och där han pratar om det här med att det var ju väldigt lång tid som vi hade som små grupperingar, 20-25 personer. Och om man inte liksom riktigt passade in i det så kunde man faktiskt byta gruppering. Men annars så var det ungefär där man höll sig. Och sen så hittade vi då sätt att skapa någon form av små kungadömen. Eller företag kan man säga. Företag är väldigt lika kungadömen. Du har någon som är som huvudansvarig och bestämmer. Och sen så har du lite olika led i det. Är det vdn eller kungen där i mitten Ja, då? Precis. Och det kanske är lite snällt egentligen att måla upp det sådär i mitten. För oftast så är det väl kanske mera på toppen. Och sen har vi då det här demokratiska sättet att organisera sig där du har en massa olika personer som kan bestämma på olika sätt och sen kan du ha representanter då, men där vi med det digitala så kan vi ju gå egentligen mer och mer emot en form av direkt demokrati. Och det är ju det man pratar om med de här då DAOsen, att där finns möjligheten verkligen för
självbestämmande enheter. Och det här pratar man ju väldigt mycket om i det som vi kommer till snart som handlar om Game B. För det är ju, många har ju svårt att ta till sig, eller tänka sig ska man säga. Hur skulle det gå till om vi inte hade någon som pekade med hela handen och talade om hur det ska vara? Nu ska man ju säga att det är väldigt många företag som såklart pratar om att vi ska vara platta organisationer och alla ska få bestämma och det ska vara agilt och besluten sitter längst ut. Men det är ändå så att man har ju kvar strukturerna som är mer lika de klassiska hierarkierna trots allt än där helt fria. För det helt fria innebär ju också att det finns faktiskt inte någon som har det där huvudansvaret eller huvudbeslutet att ta. Och det han menar med det här, det är att människans önskan att vara fri och oberoende och att inte ha en chef som bestämmer över dig eller någon annan människa som gör det, den är så stark. Så vi kommer att söka oss dit. Sen kanske inte alla människor vill ha det så. Men om man skulle förflytta, och han ritar upp det här i en liten kurva, så att om man bara skulle förflytta en andel av de här, så är det ändå så att den absolut största förändringen vi kommer se under kommande år kommer att handla just om den förflyttningen. Inte att vi också kanske har kvar lite gamla hierarkier. Vad spännande. Och det är ju ändå så när man tittar på trender och så, att det intressanta är ju att se var förändringen kommer att ske, inte vad vi bevarar av det tidigare. Och det här är ju då också väldigt intressant när man tittar på så att hur AI kommer att påverka oss och hur viktigt det blir i det här. För det är klart att den här typen av system, det finns ju en form av risk att de då innehåller en massa olika typer av algoritmer. Det är inte bara en risk, det är väldigt sannolikt. Och det som blir viktigt där blir ju då att vi verkligen har tänkt igenom vilka syften främjar de här algoritmerna. Så att vi inte helt tappar kontrollen över vad som sker. Och det här jag tycker att det blir så spännande när man börjar läsa om grundtankarna med Game B. Om man säger att det som vi kallar för Game A idag då, det handlar ju om att det alltid finns vinnare och förlorare. Vi tävlar om resurser. Vi vill vara bäst på saker. Vi har väldigt mycket, liksom hela tiden så kommer man tillbaka till den här pyramiden någonstans där det är någon som står på toppen. Och det finns också ett väldigt tydligt endgame. Alltså det finns ett början och ett slut. Och Game B då istället handlar ju just om att det inte finns vi tänker inte i termer av slut, vi tänker en oändlig loop. Vi tänker omni-win. Alltså om alla ska kunna vara vinnare, och då är ju inte, alla vill inte ha samma saker, alla vill inte leva samma liv, alla värderar inte samma saker lika högt och inte i olika tider i livet. Men om vi ändå ska försöka säkra att de olika intressenterna i systemet men kan få så nära det de vill som möjligt, så kan vi hitta ett system som blir väldigt mycket mer hållbart i längden. Kan du ge ett exempel på hur någon del i systemet skulle kunna se ut rent konkret i Game B? Vi får ju jättemycket frågor om vad är det här Game A to Game B? Och det är lite svårt att ta till sig ibland. Ja, men och egentligen så kan man väl säga så här att vi ser det ju i små sammanhang, och det är där jag tycker den här liknelsen lite med de här små banden från liksom långt tillbaka när vi organiserade och så, som jag tror många kan känna igen sig i, till exempel i familjen, så att man lagar mat, så brukar det ändå vara så att man ställer fram den och sen så tar alla så att det räcker. En äter inte upp allt för alla andra. Och det där är ju såna här vanliga illustrationer som man brukar ha när man försöker förklara liksom världsekonomin och hur viktigt det är att det faktiskt räcker till alla. Och som jag tycker, som de här vi har tittat på med Anna Rosling med den här Dollar Street också, som är så otroligt väl gjort i att man kan se det här med hur faktiskt de rika får så otroligt mycket mer, och hur många det är där som skulle behöva mera, och där man kan känna att där har vi ju misslyckats med det här och se till så att alla får del av den här maten. Så det är ju den typen av
synsätt som jag tror egentligen att vi har i oss ganska naturligt. Och jag tror att det är det som gör också att vi egentligen mår ganska bra av det. Att det här är bra för våran långsiktiga lycka och välmående, och mycket av det baseras ju på att ha en väldigt vänlig och positiv och mera delande syn på samhället istället för konkurrens, tävling. Man ska liksom hela tiden vinna över någon annan. Och jag berättar ju för dig det här att alltså, man blir inspirerad av det här, så kan man ju faktiskt ta verkligen in det i sin egen vardag. Och mina barn gillar ju väldigt mycket att spela kort. Det gjorde jag också när jag var liten. Och det finns ett kortspel då som man ska spela där man då, när det går som sämst i själva kortspelet, då ska man dessutom drabbas av att man får nästa spelares sämsta kort. Ett straff. Ja, man blir straffad när man är på botten. Och då kände jag så här, för det är ändå någon form av budskap här nu som jag sänder till mina barn med att vi spelar sådana här spel. Och så bestämde vi att vi ska spela det tvärtom, att man får det bästa kortet. Man måste ju hjälpa den som har det sämst. Och det roliga var att det här ändrade ju spelet i grunden, för att plötsligt så var man ju tvungen att vara mycket mer taktisk också alltså, och spela på ett, vad ska jag säga, schysstare sätt och mer med liksom omsorg om alla andra som spelade spelet än bara sig själv. För man kunde inte, egentligen väldigt många situationer i livet handlar om det här att ju mer du maximerar för dig själv, desto större, jag tror det är där hela den här önskan om att bygga de här stora förmögenheterna och så, att då kan du liksom se till att bara göra det bättre och bättre för dig själv. Och så är du kanske ändå en olycklig människa. Ja. En helt onödig jakt. Så den här liknelsen med kortspelet skulle egentligen då kunna vara hur Game B skulle kunna se ut i samhället. Ja, jag tror att om vi kan, varför jag drog den var just för att jag tror också att om vi kan börja tänka så i väldigt mycket, för det är ju tanken, det var ju där vi började. Om allting egentligen startar med en tanke och en medvetenhet i vad vi gör varje dag, så har vi en enorm potential att börja förändra. Och det är som det här hänger också ihop mycket med ULAB. Med open mind, open heart hela tiden. Och att inte rädslorna ska begränsa oss. Nej, precis. Och det är ju det som händer när vi, rädslor och det här att att alla är ute efter det här maximerandet hela tiden. Då blir det ju viktigt att roffa åt sig. Och vi måste ifrån det. Ja. Och det vi vill säga med den här bilden då, det är att det här är ett nytt sätt att tänka hur man bygger både sitt liv och sin business. Och om vi ska berätta om några citat här, så är det: What if we could travel anywhere in a sustainable way? Hur ska vi lösa det? Ja, precis. Och där alla de här handlar ju egentligen om liksom samma sak. Tänk om vi kunde producera exakt det vi behöver. Tänk om vi kunde veta precis vad är bäst för min hälsa och planeten när jag ska köpa något. Så att jag kan välja det. Tänk om jag inte behövde oroa mig för att finansiera mitt liv. Tänk vad många människor som mår dåligt och oroas över det. Och där det verkligen skapar ångest och elände. Så tänk om det här var möjligt. Och jag menar, vi sa ju det, alltså ska man ta en liknelse till det här, så tänk om jag kunde ringa till någon på andra sidan jordklotet och prata med den. Eller ringa. Tänk om jag kunde prata med någon och sen blev lösningen, men vi kan ringa till den personen idag för att vi har byggt upp ett helt system som möjliggör det. Det är ju den typen av tankegångar som vi måste börja ha igen i de här frågorna. För det är ju fullt möjligt. Vi har löst såna här saker tidigare. Och att vi inte låser fast oss i det systemet vi är i just nu, utan öppnar upp och blickar framåt. Ja, precis. Och vi måste hitta helt nya lösningar. Och de lösningarna tror vi ju väldigt mycket då att vi har ju vi har egentligen låtit, apropå den här bilden på metaverse och all teknik, och vi har låtit det få styra såna här gamla sci-fi-romaner som beskriver framtiden. Det har verkligen varit, den typen av tankegångar har varit väldigt styrande för vår
tid och den utveckling vi har sett. Och vi måste börja vrida om det där till att inse att vad är det egentligen som är viktigt? Det är viktigt att vi tar hand om nästa generation och ser till att de får en bra start i livet, att de får en lugn och härlig barndom och tid med människor runt omkring. Så det här skulle jag säga gäller både föräldrar, men det gäller alla människor i samhället. För länge sedan så gjorde jag en studie kring framtidens vardagsresande och läste då mycket om borgmästaren i Bogotá som hade sagt det, att vi ska bygga den här staden så att den passar för barn. Och det tyckte jag var så fascinerande för det ställer så mycket på sin spets. Att då måste ju barn kunna springa utanför dörren, så du måste stänga av en massa gator, du måste ha mycket mera lekfulla platser. Det är på ett helt annat sätt du ska tänka. Och det är så häftigt, den här bilden, det var ju faktiskt ett barn det här är precis som ritade då. Ja, det här var en sån här framtidstävling i Hongkong faktiskt. Hur den önskade att framtidens stad skulle se ut. Och om man jämför det då med metaverse, vad ser härligast ut? Ja. Vi kanske får ett metaverse nu som ser ut så här istället. Ja, faktiskt. Och sen det här med att imitera naturen då. Att gå tillbaka till och titta på hur tänker naturen och hur kan vi nyttja det sättet att göra saker på. Ja, det är en fantastisk slutkläm på den här trenddragningen. Och vi förstår att det är många av er som har frågor och ni får gärna skicka in frågor till oss i alla våra kanaler och vi tänkte att vi besvarar dem i sociala medier. Så vi gör en sammanställning där vi besvarar frågorna och vi lägger ut det så snart som möjligt. Och den här inspelningen kommer vi också att posta och skicka ut. Så den kommer att gå att titta på i efterhand också. Har vi något annat, Charlotte, som vi vill avsluta med? Kanske något om vår artikel. Ja, precis. Vi kommer posta en första artikel idag och sen så kommer vi ha en hel serie med olika artiklar. Och det följer de här temana då, men vi går ju mera på djupet inom varje område så man kan läsa ännu mer. Och ni vet att ni kan alltid kontakta oss för att prata vidare om de här frågorna. Och om man behöver en giggare eller om man letar efter ett uppdrag så kan man också kontakta oss. Ni är så välkomna. Tack så jättemycket för att ni var med här idag.